sa jag att det där är inte okej här på teatern. Bra sagt. Men vad var det som inte var okej? Sa han det? Nej, alltså jag kom precis hit och det första du säger till mig är... Och då sa jag att det där är inte okej här på teatern. Hej! Hej! Vi ska ordna julfesten. Julfesten? Jag trodde inte det skulle vara någon julfest i år. Jo, det är order från hon där uppe. Petra. Ah, okej. Okay. Så då undrar vi, vad kan det bli på julbordet? Alltså, restaurangen är stängd liksom allt annat. Men vi kan fixa räkmacka till alla. Räkmacka? Alltså, vi är kända för vår räkmacka. Ja, jo, den är jättegod och så, men räkor känns väl inte så juligt. Kan vi tänka oss gravlax med hovmästarsåsmacka? Räkmacka. Rödbetssallad med köttbullemacka? Räkmacka. Grisfotsmacka? Räkmacka. Dopp i grytamacka? Räkmacka. Julmust med skinkmackemacka? Räkmacka. Knäck- och pepparkakemacka? Räkmacka. Sill- och nubbemacka? Räkmacka. Janssonmacka? Räkmacka. Alltså, är vi överens om räkmacka? God jul! God jul!